Kristina Whippet. Kristina Whippet är mitt nya namn på YouTube, gott folk. Hej och välkomna ska ni vara till ett regnigt väder. Fan, har jag glömt. Är det knuffkalas eller inte? Nej, nej. Det är det inte det? Jag puttar ju på tiger här. Ja, men det är bara tiger det. Gott folk, välkomna ska ni vara. Nu puttar jag på den. Vad är det här för väder? Det är solljus. Nej, det är det. Men det regnade i... Det regnade i online. Kanske. Vilket jävla udda väder ändå. Det är sjukt udda väder. Det gick inte att välja väder så, jag men det stod noon. Gott folk, jag vet inte om det här är knuff. Jag kommer ta det här som ett knuffkalas, okej? Okay? Ja. Jag kommer knuffas. Ja. Jag knuffas nu. Jajamän. Gott folk, välkomna till mig. Jajamän. Och till Softis också tydligen. Ja, för fasen. Äppre. Idag kör vi lite race som jag... De här racen körde jag för övrigt i en stream i förra veckan. I en stream i kroppsljud i förra veckan. Ja. Hallå, Figer. Det gör ingenting. Nej, då tänker ni så här. Då kommer du ihåg den, Whippet. Nej. Ja. Nej, det är inte. Det är inte så det funkar med mig och GTA. Jag kommer inte så mycket att komma ihåg och... Men är det sådana här lite kanske där det är svårt att hitta, då har man väl kanske en fördel. Ja, jag kan tycka att det här vädret i GTA är riktigt jävla illa. Vad är det här för väder? Det är ju så här halvdassigt, pissigt. Sista veckorna har vi haft jätteotur med vädret. Ja, men varför? Jag vet inte. Ska du verkligen slippa här vockan? Eller tycker du att det är en bra idé? Jag slipper. Är vockan här? Usch. Ja. Usch. Jag ligger etta hela vägen fram just nu. Kan man slippa bara hoppet? Ja, det är ju. Det är de som hoppar ut! Hej då! Det var det, ja. Det var det faktiskt. Jag kommer landa på checkisen här. Bam! Så långt fram. Ja, men landar på checkpointen. Är det någon som har åkt ur? Nej. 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 Det är bara jag och vockan här. Jag kommer, Figer! Jag vågar inte curbboosta heller, för det är sånt äckligt vädervatten. Det har jag faktiskt gjort. Ja. Ja. Vädervatten. Vädervattenrace. Det är dimmigt. Ja, det är det faktiskt. Det är sjukt dimmigt. Vad hände där? Fast det är lite mysigt också. Nej. Ah, fan! Det var en vägg där! Jag vet inte om du tycker att det är mysigt eller om du bara skojar med mig nu. Nej, jag tycker att det är mysigt. Nej, det är helvete gott. När du åker igenom starten. Akta dig. Gott folk. Vad tycker ni? Tycker ni att detta är mysigt? Fan! När man åker igenom starten här soffan, akta dig då. Rätt in i väggen! Ah, jag trodde det bara var mörkt. Jag såg inte att det var gjorde jag med. Och då körde jag ändå de här om dagen. Shit! Jag har seriöst ledigt hela tiden. Leda? Nej. Ledat? Ledigt? Ledigt. Har du ledigt? Sen körde jag in i väggen och han bockade i fatten. Nej. Jo, visst. Har du ledigt ett helt varv? Du är fan med kung, alltså. Kung är du. Ja. Ja. Jag har legat femma hela rest. Det är du. Har du? Nej, jag har inte gjort. Men jag ligger femma nu i alla fall. Helvete, vad snett jag hoppar. Ja. Fanken. Åkte du ut? Nej. Nej, det var synd. Whippet, din jävel! Jag körde in i väggen. Whippet går in i väggen. Ska det här racet heta? Ja. Alltså, det där var dumt, Whippet. Fy fan vad du är dålig. Ja, vad ska jag säga? Jag måste vara ärlig. Var det alltså du, i räcket? Ja, det var ett räcke mitt på vägen. Jag mår dåligt. Nu har jag ångest i hela kroppen. Aha, ja, men fan nu, snart också. Fula ord här. Wow, det kommer vatten... Vattenskvall. Ja, men det var värsta vågen som flög upp genom vägen. Ja, hör dig. En våg balanserade. Ja. Hallå, Figer. Har du också kört in i någonting? Jag ser dig dock. Du är jättenära här nu. Du måste också ha kört in i någonting. Fan, det är du och jag, Figer. Vi är dåliga. Ligger ni? Ja, ni ligger på samma där. Yeah. Han måste ha kört in i någonting, precis som jag. Nu kommer jag slippa på honom precis på samma ställe som jag gjorde förut. Hallå, Figer. I hoppet. Yeah. Ja. Ja. Ja, det var rätt så långt hopp, så att det var ju rätt dumt. Jävlar, där kommer han ju. Eller är han ju? Mimar du, Whippet? Mimar du? Nej, sluta nu. Nej, okej. Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Making my way downtown.
Nu kommer jag krocka! Nej! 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 Den där svängen när man ska in i röret, den är lite... Ja, den är lite svår. Nämen! Nämen! Den här video kan heta Softies vinner över bockan. Ivan. Get wrecked, y'all! Det här kan heta Whippet kommer femma efter Figer. Gott om folk om, vi tar lite pauser. Nej men Figer! Okej. Okay. Whippet vinner över Figer för Figer är snäll och släpper om mig. Bra. Gott om folk om, vi tar en liten paus här och så återkommer vi alldeles strax. Så det är så gott folk, då är vi tillbaka igen med underbart väder. Och lite mindre dimma i alla fall. Ja, mindre dimma med mer regn. Vad är det med det här? Vi har ju sagt att till GTA, vi sa ju till GTA, vad fan gör ni? Sa vi. Softies. Ska vi svänga här? Ja. Åh jävlar, där fick man inte välja. Nej, det fick man inte. Du fick köra rätt in i mig där. Nej, vi har faktiskt inte snackat med GTA, för att vi kan inte göra sånt. Varför skulle vi kunna göra det? Jag svarar inte när de ringer längre. Nej, alltså jag är så trött på GTA när de ringer. Ja. Hej, det är GTA! Ja, hej, hur är läget? Och då säger jag bara, nej, vi inte prata med er längre. Nej. Nej, det vill jag inte. Vad hände där? Nej, men fan! Varför är det alltid så att jag är på väg? Du vet, det går lite dåligt för mig. Okej, okay, GG. Fuck, whip it. Och sen går det ut för. Där får du ta bort det, Polski. Sen så är jag på väg in på banan igen. Då kommer något jävla tokstolle och kör ut mig igen, du vet. Ha! Det gör det, ja. Fan också. Köra på ett rör. Ja, just det. Det var på röret. Jag var upprörd. Oh. Jag kommer ingenstans för jag fan glider av. Rockstar, stäng av vattnet, är ni snälla. Ja, jag vet inte vad det är med vädret. Vi har alltid fått välja väder. Ja, förut. Ja, man kan ju välja det. Gott folk, alla ni som skickar in race i fortsättningen, snälla. Nej, men vad händer? Vad gör biljävelen? Tack. Ni som skickar in race, snälla. Snälla, snälla, låt vädret vara på så vi kan välja. Ja, ja, precis. Det är Här då. Jag kunde fan inte bromsa där heller. Det är så jävla värdelöst. Kolla hur den här spinnen ska upp för den här också. Vatten och slipstream. Det är alltså, gött. Sjukt vad jävla tråkigt sånt här är. Fuck, vad tråkigt det är med regn. Ja, det är det. Tiga, jag hjälper dig. Det är så jävla dumt det här. Det är så, jag fattar inte varför vi utsätter oss för detta. Nej. Nej. Men, vad fan. Lite får man väl stå ut med. Lite får man väl stå ut med. Ja, jag fick checkpointen. Oh yeah. Gjorde jag. Vilket jävla hopp det var här. Fy fan! Man, slutar det regna nu? Nej. Nej, solen är framme men regnet är kvar. Ja. Ja, alltså gör det. Vilket udda race. Faktiskt. Ja. Det bästa människan har gjort, tror du. Står du? Jag tror det. Jaha, sjukt. Oh my god. Ja, men jag tror också att det stod första och sista. Första, sista och bästa. Ja, jag tror det. Oh my god. Jag hoppas jag bara tog ett varv. Ja, det gjorde jag. Fy fan vad gött. Ja, skönt. Skön är jag. Jävla bra. Ja, verkligen. Men vad gör du, Bille? Kristina Whippet. Kristina Whippet är mitt nya namn på YouTube, gott folk. Jag kommer åka ut här nu. Ja, jag kommer bli... Och knuffa. Nej, det blir jag inte. Jag gjorde det fan inte. Det här är helt sjukt. Här är helt absurt. Gott om. Sinnesykt! Jaha! Kan jag få den checkpointen? Kan jag få den checkpointen? Kan jag få den checkpointen? Jag tror människan har blandat in alla element som går i det här. Backa, backa, whip it, freeze tumör! Det är... Ja, men dra åt helvete, Kivolf! Vad i helvete? Hur kom... Men flytta på dig! Nej, men varför landar alla framför mitt hål? Jag hatar detta spelet, du vet! Ja, det här går nog bra.
Det är... ska vi ta en video då? Ja, det kan vi. Nej, men snälla, vad är det här? Kan jag få välja vart min bil ska åka? Snälla, kan jag få välja vart min bil ska åka? Ah, men skit då! Sigar, vad fan är det du gör? Sigar, alltså fy fan. Jag hatar GTA. Jag hatar GTA. Jag fucking hatar detta spelet. Det är så jävla dåligt. Det är så jävla dåligt detta spelet. Varför spelar du det då? Det är en good game, very good game. Alla dagar är inte som idag. Nej, det är de verkligen inte. Hela jävla kompaniet och deras syskon kom förbi här. Aha. Så hinner jag späcka dig. Kanske. Vi ska testa. Det är sjukt också att de här tre jävla smurfarna här ligger och håller på. Fan. Alltså. Två utav dem hoppar rätt framför hålet, du vet. Så du inte kommer igenom. Ja. Nej. Tog jag den platsen från alla er tre? Ja, det gjorde faktiskt. Ja, nu sumpar det här istället. Gröngörlingar. Vad sa du? Sumpa? Ja. Käften. Precis. Ja, nummer sjunde plats! Käften! Ta lite paus här och återkommer alldeles strax. Jajamän, gott folk, då är solen inne på himlavalvet igen. Jajamän. Ja. Uff, så och skönt. Vad säger de? Efter sol kommer regn. Efter sol... kommer regn. Kan inte rimma på det jag skulle säga där. Vet du det? Nej. Det blir inget bra. Lapp 1 och 2. Det är André, by the way, som gjort det där i sen. Ja, men vockad. Vad fan var det där? Ja, det var någon som puttade in mig ett hörn här också. Så det är okej. Okay. Ja, du är inte ensam. Han försökte att knacka på mig. Softis! Ja, och så åkte han ut. Softis! Var inte du som sa att det var knuffkalas? Softis! Nej, jag ångrar mig. Det gjorde du, ja. Ja, okej, okay, vi kör lite knuffkalas då. Vi kör lite knuffkalas då. Ja. Du och jag, ja. Softis. Det är du och jag. Du och jag. Det och jag. Fan i mig. Nej. Helvete vad folk hoppar. Var det två varv? Yes! Det var det. Sweet. Vad då? Nej, jag bara undrar. Här kommer det folk. Han körde på simpan. Där var det någon som fick slowen. Ja, jag hörde det. Det var Kivulf. Ja, det har tagit tvärnit där. Ja. Ja, det var en till. Holy fudge! När flyger simpan, hej! Vilken sjuk tur du har att landa på benen. Klarar han sig? Ja. Jaha. Så är jag. Whip it! Fucking så streama. Ursäkta. Och nu har jag hamnat i den svängen där alla kör in i mig för att man gör ett litet misstag, du vet. Kul. Kul. Jag gjorde inte ens ett misstag. Jag fucking slipstreamade på någon framför mig så jag åkte in i taket. Och fastnade där ute och så kom hela kavalleriet och körde in i mig. Jag älskar det här! Hör ni det, gott folk? Jag älskar det här! Jag är så uppgiven. Jag är så jävla uppgiven nu så du anar inte vad som hände sen. Fan, vi fick stå och vänta där. Kör inte in i mig när jag står och väntar! Jag trodde jag skulle kunna blåsa igenom allihopa, men de två sista hann jag inte med. Hej. Hej. Jo! Det var nära. Det här är så nära. Jävla dumt, gott folk. Det här är så fruktansvärt. Det här är så fruktansvärt jävla dumt. Vilken? What's happening? Jag ligger ju mer på röven än vad jag ligger på hjulen! Jaha. Det är för att du knuffas. Nej! Det är... Oj. Nej! Nej, det är det inte. Whippet gråter. Hur fan vad jag hatar mig själv. Men det var ett gött race. Ja, det är ett bra race det är det. Jag hade dock önskat att man inte behövde stå och vänta där. Ja, det är väl den enda jag har något att säga någonting om. Han
han på sig! Ja. Jävlar vad jag hotar han där. Flög han ut? Nej, jag bara hotar lite. Vi det ligger på 11 och 12 plats. Det är ingen jävel som bryr sig, Softies. Ja. Det är ingen som bryr sig. Fan! Jo då. Jag vill bara att den här videon ska ta slut så jag kan gå och slå mig själv i knäskålen. Rätt elementet. Ta i allt vad jag har med knäskålet i elementet. Är det typ Yes Man eller någon som har gjort det? Säkert! Och han gör det med all rätta, du vet. Fan, jag håller på att jaga tiger här hela tiden. Ja, det är inte det olagligt. Jo, det är det faktiskt. Är inte de fridlysta? Om man bara kunde stanna så slipper jag jagan. Ja. Han stannar väl framför mål, förmodligen. Som vanligt. Han har faktiskt ledit hela tiden. Nej, inte, du gick entrade ett par gånger, tror jag. Ja, jag... Emil! Varför ligger du på 9:e plats? Nej, fan också. Nej, det var synd. Du skulle försöka hinna där, eller? Ja, det var sista fastnade på, för tiger fastnade. Jag tänkte att jag skulle hinna. Inte skriva på Emil. Nu kommer bockan! Ja, där! Emil, förlåt. But not sorry. Det var lite roligt faktiskt. Du ligger på 9:e plats ändå, det är ingen som bryr sig. Nej, nej. Det är sant och det är ingen som bryr sig. Nej, det är det faktiskt inte. Och så måste vi stå här och vänta. Det här är... inte så bra, inte nej, så bra, med inte mig. Så bra, inte så bra, inte så bra. Fan också. Det var det tajt. Ja, du kom på 3:e plats. Ja. Hallå, Hampus. Det var någon som hann i fatt när vi stod och väntade. Det var ju tråkigt, det var ju dumt. Ja, tråkigt, dumt. Det var tråkigt att man började vänta. Det var det som är vinst faktiskt. Ja, det kan du göra om du känner för det. Jag tog jag den Zlatan! Den här videon ska heta... jag kör GTA med Zlatan. Oj. Galet. Galen är du. Jag körde ut utterskiven precis. Zlatan, vad gör du? Jag gör inget. Nej. Nej, det gör faktiskt ingenting. Nej, men Whip it, lugna dig. Det är ingen som bryr sig ändå. Det är precis... jag vinner över Zlatan. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag vinner över Zlatan i GTA! Grattis! Grattis, Whippy! Grattis! Det är inget jag tycker om dig! Gott folk, kan vi lämna en stödtumme upp på det här racet? Jag höll mig ändå ganska bra idag, gjorde jag inte det? Nej. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Helvete vad jag skrek. Gott om folk om! Kan vi få en stödlike, en liten prenumeration här genom att klicka på den röda knappen här? Och har ni redan prenumererat, ja då är det förmodligen grå. Ja, så är det. Stopp, stopp. Ses imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej då.